Tjena som helst, jag Skrämers och välkommen till en ny video. Jag pratar ganska lågt nu bara för att jag vill inte störa. Alltså jag vill inte avslöja mig själv så mycket att jag stannar sent uppe på kvällarna. Nu när det är dags att gå och lägga sig. Men den här videon hade jag tänkt att göra lite tidigare än så här, men alltså jag är... Han inte innan jag skulle äta kvällsmat. Så helt enkelt, nu måste jag passa på att göra den här. För att jag vill inte glömma bort den tills imorgon. Och det jag hade tänkt att säga är att ni kanske märkt att jag gamar vissa videos. Och gjort olika serier på det. Och på den sidan så visste jag inte hur man spolade förbi och sådant. Men! I föregående video så kommer jag filma med iMovie hela tiden. Så jag kommer kunna klippa bort vissa delar när det är. Som till exempel på New Super Mario Bros. U när jag försöker med massor av försök och så dör jag för mycket. Det ska jag klippa bort. Och till exempel i kanske Low Stars The Complete Saga. Eller liksom en cover eller någonting. Eller om Wii-et fastnar. Då klipper jag bort det också. För då måste jag börja om alltihop. Men. I alla fall. Ni kan se. Vissa spellistor. Här. Så. Tackar jag så mycket. Ha det så bra. Hej då.